Tjena, nu ska vi se då. Nu har vi lagt upp här. 10 masker har jag lagt upp. Det här är ju bara för att vi ska träna och titta på vad vi ska göra. Då tar man i och drar ur den ena stickan. Och nu är de här jättelösa här. Så nu vill de här sticka all världens väg. Så nu får man ha väldigt god koll på vart de ska. Så, och så tar jag tråden som går till nystanet. Lägger jag över pekfingret. Och så lägger jag in den här stickningen i handen. Så. Den här andra tråden, den som inte har ett nystan liksom i änden. Den bara får hänga här den. Så. Så, tråden över peken. Jag spretar med peken så här. Inte kroka in den utan tjup. Spänn den och låt den spreta rätt ut. Tar vi den andra stickan. Så här. Då tar vi och sticker in i maskan. Och jag sticker in så här så att spetsarna är åt samma håll. Men under. Hämtar tråd. Ta med tråden ut. Tillbaka. Och så släpper jag av den gamla. Nu vill den här maskan sticka av här. För den är rätt så halkig. Då tar vi fram nästa. Vi låter bara en så här vara framme. Sticker in. Hämtar tråd på pekfingret. Ta med tråden tillbaka. Släpper av den gamla. Tar vi fram nästa maska. Stick in i maskan. Hämta tråd. Ta med tråden tillbaka ut. Och släpp av den gamla. En gång till. Stick in. Hämta tråd. Ta med tråden tillbaka ut. Och släpp av. Stick in. Hämta tråd. Ta med tråden ut. Släpp av den gamla. Stick in. Hämta. Ta med den tillbaka. Och släpp av den gamla. Ser ni att det blir lite mer här nere nu? Ser ni skillnad på där och där? Ja, här är det stickat snart ett varv. Ska vi göra de sista här då? Stick in. Hämta. Ta med den tillbaka. Putta ner dem. Nu ser jag putta ner dem så att jag har koll här på dem här. Med tummen. Och så låter jag bara en åka fram här. Inte allihopa så här. För då är det lätt att de hoppar av. Utan en tar vi fram så. Sen sticker vi in. Hämtar. Ta med tråden tillbaka. Och släpper av den gamla. Tar fram en igen. Sticker in. Hämtar. Ta med tråden tillbaka. Och släpper av den gamla. Så puttar jag ner dem. Stick in. Hämta. Och sticka klart den sista. Så. Då är den här stickan alldeles tom nu. Då byter jag plats på den så här. Igen. Då tar jag den tomma stickan. I höger blir det för mig. Lägger tråden över pekfingret igen. In i handen. Spretar med fingret. Då är det massa maskor här igen. Då är det bara att man börjar om. Men nu ska ni se. Jag sticker in den första maskan. Men vi struntar i att sticka den. Vi bara lyfter över den. Nu är den klar. Sen tar vi nästa här. Stick in. Hämta. Och backa ut. Och släpp av. Stick in. Hämta. Och backa ut. Och släpp av. Fortsätter man så här. Och då blir stickningen högre och högre och högre och högre. Det kommer massor med stickning här neråt då till sist. Lycka till!